Yes, då är det dags för den sista finalen här. Järfälla Tennissällskap, TP Next Gen Open. Det är killarnas tur att göra upp om titeln. Först ut, hela vägen från Malmö Tennisklubb. Han är född 2006. Han kallas för Sveriges svar på Alexander Zverev, Tom Nordtorp! Finalisten är ett känt namn nu i TP-kretsar. Han är defending champion. Han är från Nynäshamn. Han är landslagsspelare. Patrik Munkhammar! Oh, jävlar vad det smäller. Otroligt bra tryck på... Otroligt bra tryck. Det är nya bollar här också. Ja, det gynnar Nolltorp, tror jag. Ser vi Viktor Lisinski dricka en R-Functional sponsor i tävlingen. Exakt så. Oj! Rios jumping backhand. Ja, vad är det för kamerajobb också här vi har? Den är helt sjuk. Dagens slag. Det där var värt 2 poäng, kan jag säga. Ja. Berätta här, Tom, när du gick in där, det var några sekunder kvar, eller några sekunder. När ditt namn ropades upp här i introt, hur taggad blev du? Jo, men man blir taggad. Det var häftigt. Mäktigt liksom. Ja. Taggad. Känns lite som Stockholm Open, ja. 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 Jo, men exakt. Magiskt, Tom. Vad ska du fortsätta med här då för att ta hem titeln då? Ja, jag försöker hålla i bollen men ändå slå på liksom. Mm. Så ja, fortsätta vara ganska offensiv. Ja, magiskt. Ut och kör nu, Tom. Ja, ut och kör. Lycka till, Tom. Bra inställning, Tom, ja. Michael. Ser du? Väldigt mogen. Verkligen. Mogna svar. Nästa sidbyte kör vi en intervju med Iceman. Iceman Munkhammar. TP Next Gen Open. Oj, vad det smäller. Ja, den går lång. Mm. Ja, bra offensiv där. Ja, man har kört den några gånger. Oj! Alle! Ja, en otrolig retur. Han är utanför bild också. Patrik Iceman Munkhammar. Syns knappt. Danilo avslöjar lite mer. Haft, det är alltså... All I need is your love tonight. Vi ska fråga om Patrik har hört den förut. Han är ung, jag vet inte om han har hört den. Men vi ska fråga honom. Mycket möjligt. Kanske förut. Trendigt på Instagram. Gör det? Ja, Patrik, first things first. Har du hört den här låten förut? All I need. Ja, ja. Ja, det gjorde jag. Jag tror du var för gammal för det. Det är bra, eller hur? Vad tycker du? DJ Emil levererar just nu. Ja, jag gör ju det. Ja, riktigt bra. Ja. Hur skulle du vända här då? Tom Nordtorp. Så det var ju som en riktig häst. Men kanske blocka fler returer. Eller Michael, vad tycker han ska göra här, Patrik Iceman? Ja, intressant att höra här Patriks analys. Ja, vad tänker du göra här för att byta en surf? Alltså, jag vet inte riktigt. Det är väl bara att försöka ha aggressiva returer. Men det är svårt, han servar ju bra så. Testa blocken på forehand eller får en retur en block return eller? Ja, sen är han ju snabb in också. Tom Zverev, så att nej, Patrik är ute där rätt, han måste få längden på returen och kanske läsa lite tidigare vart bollen kommer så att man kan positionera sig bättre. Ja, det låter bra. Vi får snacka mer här så att han blir psykad där. Du ut nu Patrik och bryter den till nu. Nu. Ja. Kör vi. Iceman, Munkhammar. Stöttar, det gillar vi.
3-2 Noltorp. Oj. Det är förforehand. Dagens hårdaste forehand kanske. Dagens hårdaste forehand av Tom Sverrev. Jesus. Jävlar, otroligt hög sving på forehanden. Ja, det är break, det är break. Munkhammar is back. On det track, starkt Michael. Gjort av Munkhammar där. Nice man. Det var lite som han snackade. Aggressiva returer med bra längd för att inte hamna för defensiv mot verkligen en väldigt... Ja, nu är det tiebreak här. Först 7. Där blir den 28:e matchen blir det, va? Oj. Kontrollerad offensiv. Ja, det jag tycker du sammanfattar det väldigt bra. Han är inte vild. Nej. Alltså han går inte för den linjen. Oj. Otroligt bra gjort. Det är många som tror det att ska du spela offensivt du måste gå den linjen och liksom chansa. Det är han inte gör. Nej, det är närheten, eller hur? Ja. Som att säga titta på bollen. Ja, det här är första set, va? Första set till... Första set går till Tom Sverrev. Ja. Som har mer eller mindre bombat ut. Verkligen. Nej, som är det första set. Verkligen. Oj, nu är det Avicii. Är det riktigt legend. Bra, Emil. Magisk stämning i hallen. King, DJ Emil. Tennisfest, Alex. Ja, det är riktigt tennisfest. Tennisfest, ett på natten. A, B, C, D hör jag. Vad är det för remix, Emil? Sätt igång här. Oh, han vilar. Har ni sett? Får vi se här om Munkhammar ändrar på någonting. Ja, han glider där. Oj, han läste den. Där vill jag att han skulle döda den rak. Vilken popcornpoäng det hade varit. Som är kurios, det är skårslaget. Ja, just det. Hammaren. Mm. Oj. Alla raffa banana forehand där, så att den skruvades inåt. Öga för detaljer, Michael. Detaljerna är ju skillnaden. Han har två bollar på banan där samtidigt. Det gillar inte du. Det ska vara rensat där, va? Ja, precis. Det visar ju att han är lite off, ur balans. Michael, du drar inte vidare ut efter det här. Nej, det är hem och sova. Ja, bra fråga. Det här är viktig boll. Se hur boll. Energin... Oh, nu är det bra boll. Oh, han tar tidigt igen. Vilken boll! Det är dagens boll, Patrik. Den bollen alltså. Dagens boll, Michael. Inte från Patrik, det är från Tom Noltorp. Från Tom Sverrev. Här. Ja, det kommer här, va? Hans skårsslag. Strax. En bra det finns approach ju inte. Där. Jag tror, Patrik tror att den ska gå i nät. Ja, precis. En bra approach från Munkhammar där. Är det för inte riktigt redo för det. Från Tom Sverrev. Bra kick igen. Och så får han läge. Oj. Ah, det är så bra spelat så det är löjligt från Tom Sverrev. Otroligt bra kombination där. Det här är i världsklass. Det är ATP. Ja, det där är ATP. Det där är hög nivå. Tom Sverrev. Går inte få Sverrev i balans, skriver Kulelu. Jag tror det är no add här faktiskt. Det där är bra. Det där är tung. Oj. Som man spelar. Tom Noltorp. Oj, oj, oj. Det här är Remember the Name, va? Det här är en bra låt. Remember the Name. Tom Sverrev. Det är riktigt bra. Remember the Name. Frågan är om Tom the Bomber bryter det här. Eller om
Iceman. Iceman kan få lite liv i matchen. Ja, kolla. Iceman. Nej, han är Tom. Han är Fireman nu. Tom Fireman. Och så var det på Tyrett, va? Tom Jum. Många smeknamn alltså. Tom Sverre. Oj. Oj. Oh, den är bra. Ja, kommer den är bra. Oj. Iceman. Nu är det Rocky. Om man inte blir taggad nu. Om man inte blir inspirerad där, då är det bara... Han springer till handduken. Nadal. Fireman, det är Nadal. Emil, höj lite. Fansen är redo. Ja, Tom i fel gruppe. Patrik, hur taggad är du på en skala 1-10 just nu? Fem. Är det 100 eller? 5? Ja. Du ska se 100. Eller hur? Men du är tillbaka. Han du är tillbaka. Vakna till liv, Patrik. Starkt gjort. Vi har kallat dig Iceman hela tävlingen, men nu kallar vi dig för Fireman. Nu har du vaknat till liv. Nu är det eld i dig. Kul att se. Ja, du är sjuk rush där till handduken. Får vi se en rush till basringen sen också? Efter, eller? En Nadal. Tveksamt, alltså. Nu är det här gamet på liv och död, Patrik. Hur tänker du hantera den här situationen? Som de andra två i gamet. Ja, bra svar. Bra vad svar. Säger coach Viktor Lisinski? Ja, vi släpper dig. Coach Viktor Lisinski. Vad säger du, coach? Vad ska han göra nu, Patrik, för att bryta? Nej, men spela aggressivt. Bra längd på returen. Så tror jag han har bra chanser. Det är det gäller. Det är det smäller. Ja, jag håller kvar i här poängen. Lisinski får se hur det går. Känner på varandra. Vilken boll. Det är så bra. Ja, riktigt bra på den. Det är bra, smäller det. Sitter. Ja, det är klart. Tom Nordtorp från Fairplay Tennisklubb. Han har kallats för Tom Sverre. Sveriges svar på Sverre. Han vinner det här. TP Next Gen Open i Järfälla. Stort grattis. Så det är Tom på Fairplay. Ja, Michael, vad tar du av den här matchen? Finalen. Jag tar med mig här Toms otroligt bra offensiva spel. Tung som fan. Verkligen. Och Iceman som inte gav upp så att det blev bagel andra sätt. Utan han kämpade upp sig lite. Det gillar man. Det gillar man att se att grabben är ingen quitter. Nej.